Ska vi se. Talar om vem det är när det gäller alla. Den här filmen... Hallå Jonas! Hur mår du? Hej! Tjena Jonas! Tjena! Du, hur är det med dig? Ja, det är kanon. Har du lektion eller? Nej, jag är elev. Ja, du är elev! Vet du vad det är som händer? Nej. Vet du var jag kommer ifrån? Nej. Bingolotto! Nu är det dags! Är det sant? Jajamän, häng med ut här nu! Är det sant? Ja, det är sant! Nej. Du håller på med någon idrott? Ja, brottning. Ja, men häng med ut nu innan jag tar ett nackscen på dig. Ja, det ska jag göra. Det är ju alltid lite skönt med frisk luft. Är det så? Ja. Vad är det här? Jag tror att du känner igen henne, va? Ja, det gör jag. Nej. Faktiskt. Tack. Det är roligt att Jonas vet inte vad han har vunnit än, så nej. Du kan väl berätta det för honom? Bilen? Nej, du skojar med mig. Här har du nycklar. Jävlar. Jag som säger så gott att jag ska byta bil. Ja, jag vill inte fundera på längre. Nej, är det sant? Det är sant. Jag trodde aldrig jag skulle vinna någonting. Jag är helt chockerad. Om detta skulle varit en brottningsmatch nu, vad skulle du säga att du har gått på för grepp då? Ja, det är nog ett smidjebälte, platt fall.